task reminder. There's a tutorial task waiting for you when you're ready. Behind the blinking play button. Yeah, whatever. What? Yeah, it's a birch. Hallå allesammans, välkommen till mig i smutsen. Lite Skylines 2. Jag vet det här spelet som kom för 3 dagar sedan. Det är dags för mig att spela. Jag har läst en hel del att det här ska vara lite tungt på dator. Vi får helt enkelt se hur det blir överallt i slutändan. Men jag hoppas att jag inte hinner bli för stor i den här streamen, att jag behöver dra ner massa skit och grejer. Hur som helst, tutorials, allt är bra. Det lärde jag mig när jag spelade High City Rise för ett tag sedan. Tutorial bra. Jag startade spelet här för att komma in, för att kunna testa lite, så jag kollat att allt ändå kändes rätt bra. Island. Jag tänker det känns ganska naturligt bra att typ kunna få det lite uppdelat naturligt, om man säger så, lite så här fyndigt. Haha. Visst att det inte finns några berg eller något sånt. Ja. Ett jävla tjat på det där. Men ja. Så är det. Jag känner att audio, det är fan lite för högt för mig. Ja, nu känns det lite bättre här. Kan vi ju höja outputen istället till er. Och så tar jag. Så. Ja, nu ska vi följa tutorialen. Annars hade jag kraschlandat ganska hårt här. Det här var färdigbyggt. Totalt färdigbyggt. Elledning, bron, vägen. Jag har inte rört någonting. Det första inblicken jag får här är... Du vet, jag har inte läst någonting och vet inte skillnaden mellan spelen. Bäst att säga det. City Skylines, City Skylines 2. Men City Skylines 1 kallade jag Traffic Manager. Eftersom du hela tiden behövde på något sätt sköta trafik mer än vad du behövde typ bygga stad. Bygga stad var ganska lätt. Sköta trafik var ganska svårt. Och då fanns det naturligt i det spelet, om man inte laddade hem någon mod, ganska svårt att få sådana roundabouts. Så det var väl välkommet. Och se vägpilar, hur de får köra. Ja, jag håller på att titta här, så det ser väldigt trevligt ut. Road Street. Okej, okay. Road Basic Road. Okej. Okay. Oof. 2-lane roads. Ja, så. Ja. Tools. Straight. Curve. Complex curve. Continuous. Okej. Okay. Tool mods, replacer för något, säkert uppgradera elevator down, det höjer jag ner. Det är någon sån här short kommando på det, eller? Stod ingenting av det. Jag brukar gilla att bygga tunnel under allting, så jag har lite pengar. Elevation step, vänta, ska se. Parallel. Align. Ja, det låter schysst. This mode makes 2 of the selected roads perfectly aligned next to each other. Snapping, whatever. Bra. Quest tutorial. Building roads, build a road. Och ska vi göra lite fynd då, eftersom att vi bara plockar helt enkelt ut. Standard väg. Vad var det där då? Ja, det är bort. Och nu, där va? Ofta så brukar jag när jag spelar de här spelen vilja... Nu ska vi se, nu ska vi få den här... Perfect! Perfect, en liten ruta med... Bra! Bulldozer... Nej, jag byggde inget fel. Jag gör inte fel, bara så ni vet det. Allting som jag gör. Zoning residential, vi tycker det. Zoning, det är olika typer. Residential buildings, residential signature buildings, okej. Okay. Beams, olika teman, tool mods, low density, high density och allt sånt. Där ska vi bygga lite low density. Jag kan inte bygga massa, ni ska bo... Ja, bra.
Nej, om man tar högerklickad och tar man bort det. If you would like to change an already zone of different type, you can apply new zoning on top of the old one. Rätt här, jag har varit sjuk. Kommer hosta lite. Det överlever. Och den bildningen så automatiskt demolished over time. Trevligt, trevligt. Och så kan man ta bort det. Nice. Perfect. Zoning commercial. Sometimes it's a single story low-rise building for small businesses. Nu ska vi se här. Jag vill bara ha en liten. Sådär, gå! Ja, det är pausat. Varför det är pausat är ju just för att jag vill liksom kunna gå igenom tutorialen i lugn och ro innan vi kör på. Bäst att säga det också. Man börjar med 500 000. Jag har naturkatastrofer på sig. Jag har ingenting upplåst, ingenting sånt här. Det är bara ja. Industrials. Manufacturing buildings. Här ser ut... antar att det är några... Det brukar... Jag bara tänker så här lite högt för mig själv att... Om man har industrier vid vatten så att de kan smutsa ner naturligt grundvattnet, om man säger så. Nej, vi ska inte ha det sådär. Nu skulle jag bara vilja dra en liten väg till här. Så vi börjar med att hoppa tillbaka här. Så bara... Radlen gör sådär, sen hoppar vi tillbaka till lite zoning. Så där får vara härlig industrier, zoning demands, det känner vi till, electricity, ins, okej, okay, electricity. Ska vi bygga massa väderkvarnar nu igen? Small coal power plant, sounds my. Kol är bra, kol är en stabil form av energi. Var det gott. Man eldar kol och så får man värme av det. Bättre. Nej, a lot of pollution. Wind power is a green energy, but the output is completely reliant on the weather. Denna TSL! Jo, det är väl okej, okay, det är bättre. Jag är fortfarande lite kraxig. Jag har varit lite sjuk, haft ont i halsen och sånt där. Tragiskt. Så jag har lite ret hosta kvar, så jag kommer väl hosta lite. Hur står det till själv? Hur står det till själv? Outside sources, imported, man kan importera energi. Ska jag välja då? Ska vi... 100 000. Klart vi pumpar ner den här så får vi bygga en... Ska vi... Och så ska vi självklart hoppa tillbaka... Det här är någonting bara för att ha någonting att börja med. Undrar vad det sista sa någonting. Building a coal power plant. Electricity for you. Jag kör tutorialen här bara för att få en blick. Jag har inte spelat City Skylines på gud vet hur länge. Det kom så massa DLC:er och då kändes det som att det blev så himla dyrt att komma igång om man vill ha allting. Cable capacity verkar som att det går följer vägarna precis som det var typ i SimCity. Jag behöver bygga någon power lines. Jag tror att allting är uppkopplat här nu. Oj, nej. Bygga en till. Lite småsjuk. Ja, du är i det stadiet. Du är i andra änden alltså av att vara krasslig om man säger så. Du är på väg att bli krasslig. Du är på väg att komma ut ur ljuset. Water. Everybody needs some water. Groundwater pumping stations. Mm-hmm. Use pumping station. Det var den här, va? Groundwater, det ska vi placera här då i sånt fall. Men pumping station, det skulle vi kunna placera längs med kusten. Visst kan vi göra det?
Men det känns ju synd också egentligen att besudla kustlinjen med en vattenpumpstation. Men jag är inte den. Road required. Jag tänkte att jag skulle bara passera iväg den bort och så dra en elkabel dit, men det gick ju inte. Ta vi den här bredvid fina bron då. Bort den. Ja, vi har en liten väg. Kan vi ha en liten väg? Medium roads. Vi ska ha en small road. Där. Ja, jag hoppas att den är connectat nu. Det ser ut som den då. Bra. Upgrade. En extra pump. Bra. Ja. Nej, men då beklagar jag dig. Då hoppas jag att det inte bryter ut och blir så himla illa för dig då. Sewage. Sewage. Delightful. Another letter from our erstwhile listeners. What's up, honey? Me and my sister love you. Oh, that's nice. Y'all got clarinets and violins, but you got something most music these days ain't. Oh, let me guess. Lineage traced back to the great Hayden himself? Bad, a single sewer pipe connected to a road utility network. Oh, yeah. Jag tänker, i SimCity så fanns det ju väldigt bra funktion att där reningsverken var. Det är lite irriterande att han håller på att prata. My sister say, whoever you got playing the keys got the funk is pinky. Whatever. Bara inte om jag bara pratar, det är lite irriterande. Då kunde man ha vattenrengöring och så kunde man ha typ vattenpumpar där precis bredvid, så då hade man oändligt med vatten, så smutsvattnet kom till en vattenrengöringsstation, släppte ut det i grundvattnet och så hade man vattenpumpstation, så hade man oändligt med vatten om man säger så. Det funkar säkert nu, men det här har jag redan gjort. Okay. How to build a city. Continue. Du valde det här. Nej, så. Då slår vi på tiden lite svagt där. A city service building has no road access. Okej, okay, då ska vi se då. City service building. Här poppar upp. Behöver den där verkligen ha road access? Jag räknar inte med det. Här. Åh, härlig kolkraften igång. Släpper ut värmen. Du behöver ha... The end of the power line is connected to the network. Jag antar att där har vi en power line. Vem älskar inte att få massa powerlines i sin bakgård om man säger så. Vi försöker få den här så rak som möjligt också. Nu är den connectad till network, så hoppas jag att jag slipper de här varningssignalerna sen, eller? Så. Perfecto mundo. Här håller du på att byggs på i behagligt tempo. Många invånare har jag? Noll. Vart bor de som jobbar då? Running out of fuel. Visit a new gas station. Kom. Är det siffrorna man höjer? Höjer till 2 här. Medium speed. Höstlov. Reprov. Hur gick det på proven då? Gick det bra? Kändes det känslan positiv eller var det bara mer bajs? En annan, men höstlov, det är skönt. En annan blir ju, får ju FF här från torsdag nästa vecka. Familjefritt helt enkelt. Så då blir det lite mer gaming för en annan. Det tar en tid att bygga upp där. Nu är vi i juni här.
Okej, okay, det tar ju... Vi kan spida på. Wow! Herregud! Ah, solceller! Det är bra investering i dessa tider. Men gud, vilket tråkigt hus. Kanske blir bättre när det kommer in, vad heter det, mer. Ja, de här flyttade in med torkställningar i alla fall. Det här första huset var bara tragiskt. Matte vet inte fan hur det gick. Men andra gick bra. Det viktigaste är känslan, tror jag. Känns det bra, då brukar det gå bra. Kolla, vi får massa XP. Och det behöver vi ha för att kunna typ låsa upp mer delar av kartan här vartefter. Kan man inte typ muta dig? Du poppar ju upp typ hur mycket som helst. Men nu ser vi, det är mycket demands på bostäder. Vill. Jag tycker lite synd om de ska behöva bo i rondell, håller jag på att säga. Då får de ju göra det bara för det. Jag tänker att bo bredvid trädgården här, eller typen, håller på att säga. Plenty of free time. Hashtag happy life. Ja, de investerar i solceller. Varför byggde jag ett kolkraftverk för när ni ändå har massa solceller på ert tak? Då kan ni ju försörja er själva liksom. Det här ska vara ganska krävande på datorn som sagt. Vi får väl se nu när allting börjar komma igång. Om du tynger ner vart efter här, ju mer invånare jag får. I like to live somewhere. Like hashtag a building. Det är väl bra, bra. Jag kan inte höra dig tänka. Nej, då skulle du kanske inte flytta till en potentiell... Woo! Tiny village! 600 000. Grymt. Oj, oj, oj. Megapolis. Många invånare... invånare. XP vi behöver ha. Kan vi börja ett lån? Tiny village här nu. Map tiles. City budget. Det är nu det börjar komma upp. Motorvägar. Healthcare. Medical, kommer polis. Mm. Hörni! Då har vi 900 000. Går ju bra som helst. Development points, expansion permits. Map tiles. Purchasing, okej. Okay. Oh, nej. Jag har outside connection. Tyst på det. Om man skulle vilja köpa den där, då kostar det bara 12 000. Det var inte så fasligt dyrt. Jag kan köpa 3. Och så, det är ju hyfsat lätt så att expandera så här då. Liksom. Då har man det här lilla hörnet där då. 3. Du ser, permit used. 33 000. Vi ska inte köpa någonting. Vi har ju knappt börjat här ju. Gnäller på någonting. Jag kan inte se vad det var för någonting. Okej, okay, hur som helst. Nu måste vi ju få till lite mer healthcare, whatever. Lite mer vägar som vi har lite mer att bygga på. Vi har låst upp lite. One way. Freeway. Gravel road. Alley. Pedestrian street. A street with only foot traffic is allowed. Nice. Two lane wooden covered bridge. Det ser ju nästan lite ut som... Jag vet inte alls sådär. Wooden support structure. Ah, okej. Okay. Det var ingen ro. Roundabouts. Sorry, ni byggde på fel ställe. Som pappa staten har sått att flytta på er ras.
Ska vi se här så att vi får... Så där, nu ska vi få till att få någon kurva här, tänkte jag. Kör den ut. Nej, men den vill vi ha här nere, där. Och där, bara för att det ska se lite annorlunda ut. Få lite... Där, fast jag blir lite sugen. Nej, men det är lite charmigt att sitta och pilla så här faktiskt. Jag gillar det faktiskt. Och sitta och pilla så här. Nu ska vi, ja, men vi fortsätter med den här. Och sen tar vi en... Och som sagt, jag vet inte hur... Hur bra slash dåligt det här är. Det enda jag vet är att... det ska vara ganska systemtungt. Och än så länge så verkar det ju gå hyfsat bra då. Oj, vi ska... Det är någonting. Det är ju en väg, så det här kommer bli ihopkopplat på något annat sätt. Men nu har vi liksom, jag tänkte att vi skulle... Känns bra det där. Bostäder. EU Medium Density. Ja, det här släpptes i veckan faktiskt. 4 oktober tror jag det var. Då tar vi lite low density här inne på de här gatorna. Sen ska vi se, vi ska ha lite butiker utvändigt där. Att liksom folk naturligt vill bara dra sig dit. Och min tanke här nu vart efter är att få sjukvård, skolor, sånt här. Det här området, alltså bygga så här fyrkantigt där. Att optimera utrymmet, det är ju liksom det effektivaste sättet man kan bygga en stad på, om man säger så, i det här spelet. Okej, okay, det verkar vara liksom en ambulans behövs, eller hur? Då kollar vi här. Cover, healthcare, nu var det lite. Yeah. Oh, nej, nej. Undo, bulldozer. Oh, nu ska vi se. Yes. Undrar vad den kostar, sjuk. Clinics, hospitals. Okej. Graveyard. Cemetery var det visst. Sant Görans slog upp. Man kan uppgradera byggnaden också. Jävligt. Vente och free time. Du har kört detta en hel del och du gillar den här typen av spel. Ja, alltså. Jag gillar också den här typen av spel. Oftast är det som var mitt största bekymmer när jag spelade med City Skylines 1. Var hanteringen av trafik. Jag tror jag bara helt enkelt var fruktansvärt urusel. Jag kallade ju spelet typ Traffic Manager i slutändan, om man säger. Nu tänker jag kanske försöka se, kan man få en liten... väg här. Man behövde typ ladda ner mods och grejer för att kunna få saker och ting fungera, ställa in rörlysen, hålla på och fixa och grejer det. Jag blev aldrig riktigt bra på det där. Traffic Manager 2....
1.0 som jag kallar det. Nu blir det problematiskt här framöver. Jag ser redan mitt beslut här nu. Vattnet flyter ju neråt här. Redan nu så har det börjat bli bajsvatten här. Det kommer en väldigt ful vik här efter ett tag. Så min naturliga expansion tror jag går åt höger här. Ursäkta. Trafiken i ettan var helt kaos. Ja, det var liksom det jag upplevde också som. Jag tror vi gör så här. Varför jag väljer att bara köpa... Jag köper 3 tiles här. Utåt är för att... Nu har vi industrier här. Jag gillar egentligen inte det. Så vi expanderar åt det här hållet. För att bygga ihop den här motorvägen som naturligt går här. Koppla ihop den med min stad här. Och så bygger vi liksom en industriområde liksom här. Skog och sånt där. Purchase. Tänker jag. Bara så här initialt. Det här bajsvattnet, det vi får helt vänta och se vad som händer. Och vad har vi för roliga vägar här att tillgå? Medium roads. Vi har ju liksom inga highways än. Vi vill ju att den vägen ska gå över samt svänga av och likadant andra här då. Nu ska vi köra lite här första lilla experimentet här då. En kurvig väg. Medium roads. 5-lane. Det kallar inte jag riktigt medium road. Men okej. Okay. Vi ska ha en enkel one way road. Yes. Ska vi se om undrar om jag grejer det här då. Uff. Ja, det är någon bråd död där. Det där känns ju bra, tycker jag. Eller, var den lite för kurvig kanske? Nej, den blev bra. Bra. Och nu tänker jag här lite. För att komma till andra sidan här nu då. Då tänkte jag att återigen, det ska gå ut lite och sen ska det svänga över. Det är min plan här nu. Ja, bara så ni hänger med här. Och då vill jag inte sätta den för nära den här punkten, för då kan det bli kaos. Och så ska vi se, kan man naturligt eller... Ja, förlåt, fel knappar. För jag vill ju... Jag kan nog göra... Sätter den där. Meter. Och sen sänker vi ner den igen och så... Den blev lite janky där. 10 meter satt jag och den bara puff. Tänk att komma här i 140 till exempel. Ah, jag ska svänga av. Ja, ah, det säger 40 bara. Da-da! Och sen är det bara betongblock. Det där blev inte alls bra. Kan man bara köra kontroll Z? Nej, det gick inte. Det är bulldozer som gäller. Vi gör om den där. Den blev inte riktigt bra. Sluta med alla tutorial pop-ups. Jag börjar lära mig det. Nu ska vi upp 10 meter. Ta ut den så där för att komma runt så.
Och sen kör vi ner den. Det är fortfarande lite brant här då tycker jag. Men nu är inte någon betongpelare i vägen i alla fall. Happy faces. OMG! Köpte du det här spelet, Bjarke? Tjena, Bjarke. Hur står det till? Hur går det i Binding of Isaac då? Det här blir ju fel håll. Dominerar. Jag förväntar mig ingen mindre än dig. Om jag säger så. Jag förväntar mig att du alltid ska dominera. Vi ser. Kan vi connecta de här då? Och sen fortsätter vi egentligen med en enkel riktad här. Ah. Nej, ja, kan man få... Nu skulle jag bara vilja ta bort övergångsställena egentligen. Nu är det min fru som är hooked på Isaac och du börjar sugas ner i Slay of Spires-träsket. Slay of Spire har jag faktiskt aldrig spelat riktigt. Jag tittar lite på några folk spelar det. Men... Kan man ta bort övergångsställena och det? Jag skulle vilja ta bort övergångsställare. Jag skulle inte vilja ha några övergångsställare. Det känns ju jättekonstigt liksom att på den här vägen och så är det någon som fått övergångsställa här. Det är helt katastrof. Nu ska vi försöka göra så att vi får en liksom en snygg runda så att vi kommer dit igen. Oh nej. Oh no. Då hade vi inte... Måste vara snappingen där. Jag har elevation också. Då får vi... Vänta. Högerklick. Nu ska vi se här. Vi ska dit och vi ska ta 90 grader här. Vi ska ha en beamböj och sen sänker vi 10 meter. Och då kan vi ju nu då, nu när vi vet hur det blev, bulldosa bort den där. Jag vill inte att ni ska mercha. Ni ska gå bredvid varandra. Oj. Det är inget bra där. Ni är lite för nära varandra. Oh. Och så ska vi ha en enkel väg typ där någonting så där. Där någonting i alla fall. Den början. Ja, så länge sen, så länge sen. Jag håller på och pillar.
Gött mos. Då har vi ju industriområdet fixat här. Jag kommer på att vi måste ju även ha påramper. Nu har vi ju två avramper bara. Mys här med mina hostningar. Ni får liksom mitt kväll. Och nu skulle jag vilja ha en... Oj. Väg som går någonting sånt här bara. Så, bra. Då kommer man av och sen fastnar man här. Det kommer bli kö ut hela på motorvägen, det vet vi om. Sådär, så det är ingen plan. Jag tror jag kan repa mig faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Jag tror att det finns lite liv kvar i den här kroppen. Lungkapaciteten kanske är försämrad en bra tid framöver, men... Jag tror jag kan bli bättre nästa vecka. När jag får FF här hemma. Nu kör vi typ samma koncept som vi gjorde där nere med alla bostäder och det. Fast här ska det vara mest typ industrier, hade jag tänkt på något, ett eller annat slag. Just det, vi behöver connecta det här så att energi och allt sånt där funkar, avlopp och sånt där. Oh. Ja, upp 10 meter kanske. Men vi vill ha det rakt där. Hur ofta ser man att det är kurvigt på... Ändrade inte jag, tror jag. Ja, mycket bättre. Där. Oh, nice. Nice. Aj, vi är inte ihopkopplade nu. Nej. Kruxet här är ju att det är bara en enkel väg över här. Så vi kommer ha en bro till som kommer sen connecta allt annat sånt där härligt. Jag får välja antagligen vänster öga, inte rakt fram. Jävlar, då kommer farbror blåljus och väljer att gå på dig. Det blev inte så jävla jättesnyggt, om jag ska vara helt ärlig. Det heller. Jag blir ute på. Nej, så nu... Nej, det får duga. Den här kurvan är inte heller så himla jättesnygg. Det blev ju bara ännu värre. Vad sysslar jag med? Smutsen goes not working properly. Ah, det får duga.
Så då på tiden igen, då ska vi se här. Då ska vi ha lite industrier här borta. De har High Demand on Industries här. Och därför vi valde att placera det så långt in i skogen som möjligt här bara. Det var någon anledning att elda upp allt det där. Dra, boka veterinären. Gör det, gör det. Jag tackar för det. Men jag är en sån här jävel att jag behöver ingen veterinär. Jag behöver snarare liksom ett sågverk. Jag är en seg jävel. De behöver såga mig bitar liksom. Okej, nu behöver vi ha medium residentissar. Den här bruna, det är alltid så oroligt när det är brunt. Jag blir så här, vad i helvete hänt nu då? Vi behöver bygga mer vägar. Det är för lite vägar. Det är alltid så här i början innan man liksom har kommit igång. Det är så här, det är vägbrist liksom. Det är lite så här, vart tog vägen vägen? Nej, nej, nej! Undrar om det är för vilket snabbkommando är för bulldozer. Det blir människa och mig med. Jag kommer återuppstå från de the dead ones. För det är på en viss verkligen om vi ska connecta det här också. Det är någonstans känns det som att det är en stor passage. Vi väljer att slänga ihop en lite om en forskning. Nej, men hur gick det där till? Jag vill ju ha en rak. Kunde den bli så himla snabb? Demonen bara försvinner ner här. Vadå, har ni inget vatten? Har ni el? Ja, vart har vi the map of everything? Så man kan se hur storage, var jättemycket. Nej, det här, vi har ju bara typ 405 invånare. Ni kan inte förbruka hela det här kolkraftverket. Mitt sunken tempel. Ja, det är faktiskt jag som har döpt det själv. Underground. Jaha, det har man någonting under. Vad händer här då? Är det en begravningsbil det där? Misstänker att vi behöver ha sophämtning också här framöver. Men vi ska bygga en begravningsbil. Jag antar att den kör ut. Den var stor. Ni kan tycka vad ni vill, men jag tycker att vi får vara ganska nära kolkraftverket. Alltså jag tänker liksom, varför placera kyrkogården så långt ifrån kremeringsstationen här borta? Här eldar vi liken, här begraver vi liken. Så då är liksom, när någon kommer och död och så bara, shit, kyrkogården är full. Tjena, Alfred, dödgrävan. Kan du ta skottkärran över till kolkraftverket? Vi har lite brist på energi där. Kan du elda upp honom så blir allting jättebra. Fan, låt i den stilen så här lite. 700 000 till. Taxation, medium density. Educational, elementary school, high schools. Ja, nu får vi massa skolor och grejer. Om vi kollar här nu. Varför gnäller ni då?
water train. Eller att det är för lite vatten. Ska vi bygga en... Vi hade ju grundvatten här, jättefint. Bränna upp alla döda alkisar, säkert... Du... Eldar vi alkisar här? Då kommer det slå flammor ur de här skorstenarna här. Alla dagar i veckan. Nu kommer det liksom lite varm luft så här, liksom ånger, kondens. Ja, det är bajs i vatten, vad som helst. Och sånt. Dra ner lite här. Jag försöker få... Not enough water, backed up sewers. Är den där för liten? Nej, det är för vackert. För vackert. Det här water treatment plant, det är väl typ det man vill ha. Eller sewage treatment kanske man vill ha. Ja, vi får väl ta en till där, eller? Tog den lite längre upp på beachen där. Märkte ni det? Det är bra, eller? Det ser ut som att det pumpas ut någonting. Du-du-du-du-du. Sewage. Jag tittar här uppe, water and sewage liksom. Det verkar availability. Vi har ju jättemycket. Vad är det? Är det för att ni är för tunna rör eller? Jag tänkte bara vi connectar lite så här. Vi har inget trade, men vi har jättemycket sewage treatment. Right. Okej, hur ska vi lösa er här då? Not enough. This building is not proper enough electricity to function properly. Men hur... Det känns ju jättelustigt. Jag förstår att de här gnäller, för de har ju ingenting än så länge. Men jag funderar på er. Alltså, varför har inte ni, varför fungerar inte ni för? Jag vill kolla här då. Ni är inte kopplade mot någon väg av någon konstig anledning. Men om jag gör så här då, om jag tar ett vattenrör rakt ut så här bara. Om det vill börja rinna någon vatten någonstans där. Oj, det där kanske gick lite långt då. De vill ha bubbelvatten. De ska få mitt smutsiga toalettvatten, tänker jag. Ring inte här och hitta någon rörmokare här. Titta på det jävla skeva röret. Det är lite jag bara funderar på att det är lite lustigt. De följer ju vägen, men på något sätt så blev inte de här ihopkopplade med vägen. Not enough water. Nej, jag förstår det. Ni har ju inget, va? Backup sewage. Tänk er bo så där och bara svämma upp massa jävla avloppsvatten i toaletten, ur toaletten.
Va? Hur ska... De behöver väl inte bygga någon väg närmare, tänker jag. Det känns ju jätte... Overlapping items. Nej, det gick inget vidare. Control Z, undo. Jag trodde att man bara skulle kunna knyta upp. Det här var ju lite sunkigt ändå för oss. För det spelar ingen roll om jag bulldozer. Det kommer ju bara nybyggnad här. How to connect. För det enda de pratade om man säger så här, var ju just att om man bygger vägar, det är ju som i SimCity, man bygger vägar och sen följer allting vägarna. Det är typ stopp i trafiken här. Jag har redan orsakat mass... Nej, det är, de parkerar, de har parkerat. Uff. Min vattenoutput, det ser du ju här. Här har du min water availability. Den är ju grön så det bara heter duga. Jag använder 19 000 kubikmeter och vi har en output på 191 000. Orsakat massparkering. Det här måste vi lösa, för det här kommer ju potentiellt kunna vara... Jag misstänker att det har någonting med den kurviga vägen att göra. Tabbe från Colossal Disorder. Jag bara tänker det. Alltså att det måste ju på något sätt kunna gå in... Vi ska inte bulldoza här. Landscaping. Housekeeping. How to connect Water trade. Jag bara resume game. Jag bara tittar om vi har... Där uppe hade vi infokartan. Nej, det här... Jag funderar på att försöka hitta tutorialen igen. Det var liksom det jag var... Okej, här har vi Water Sewage Advisor, Water. Ja, men vi har byggt den där borta. Connecting groundwater pump. Pumping station needs road. Den är ju här borta. Där är min groundwater pumping station.
jag vet inte. Även om vi river det här och bygger till exempel en polisstation så kan det mycket väl vara... Eller skola kan det mycket väl också bli att vi har ingen vatten här. Och det känns ju jättelustigt att det skulle bero på att man har en kurvig väg. Det borde inte ens vara möjligt att bygga, tänker jag. Smog is unbearable. Underground view, vilken var det där? Bort det jag byggt där precis. Och sen måste vi på något sätt lista ut hur man... Det kanske inte är det med tryck i pumparna. Då säger jag det, om det är så. Hur kan det här området som är ännu längre ifrån klara av det? Jag bryr inte om dem här uppe. Det är mina industriområden. Jag har inte tagit hand om dem. Jag byggde dem bara. Jag har inte gjort någonting med dem. Men direkt här. Oj. Då blev det knas. Det är generalknas här. Du har liksom inte ens någon elektricitet. Och går man in på elektricitet och kollar så producerar vi ju... Har vi ju... Vi förbrukar 5 megawatt och vi har ju... 2 megawatt produktion. Ja, det var lustigt. Det här skulle jag vilja veta vad det här beror på. Jag kan inte släppa det här heller. Jag är ju som besatt av det. Be so know your own. Verkar som att... Först har vi bara... Då har vi tagit bort det. Och sen bara puff. Och sen den. Då bygger vi en... Då bygger vi vanliga bostäder här nu då. Det är, vi har ju... Ja, kanske inte medium density på behovet av, men ja. Ska vi få tiden lite snabbare här. Juni 2023 är... Ah, ja, det är folk väljer att flytta hit fortfarande, så något rätt gör. Jag byggde fel byggnad, sorts byggnad där. Det är ingen som vill där. Kan man inte typ F, flashlight. Flashlight höll jag på att säga, men... det är ju inte det här sån typ av spel jag spelar. Ja, de blev glada, mer population. Här om man kollar... Så ser vi ju då att... Vattnet liksom, det räcker liksom inte riktigt till här. Full förståelse för det. Det är liksom ingen slutar här vid vägarna om man säger. Funderar jag på, går det hela vägen? Se, flowet går liksom överallt. Bortsett från här då. Det finns ingen anledning för det att pumpa vidare. Men om jag nu då väljer.
börja med vatten först då. Då börjar det flowa. Och då är det bara elen kvar. Skönt att liksom alla ugnar och allt så där funkar. Tjena John Carter. Du är lite gammal, 1881. Du börjar komma till åren, vet du. Jo, det är bra, tack. Det är bra, tack. Hur står det till själv? Hur står det till själv? Eller, sitter jag ljuger för? Det är inte meningen. Det är på bättringsväg, om man säger så. Jag är lite rethosta kvar efter att ha varit lite sjuk här. Men det är på bättringsväg, det är på bättringsväg. Tycker vi bygger... Jag älskar kolkraftverk. Ja, de blev ännu gladare där borta. Vad är fan? Har jag satt någonting fel här? Börja så där. Vi pausar nu. Nu kör vi om där. Nu verkar det vara mycket glädje och sorg här. Hej YouTube-chatten, hej Kick-chatten, hej alla chattar. Ciao. Kan jag fråga dig en sak? Kör på, fråga på. Fråga. Den om jag svarar eller inte, det är en annan fråga. Du kan fråga. Det här är också sånt här. Varför den där vill jag bli av med? The end of the power line is not connected to the network. Och network antar jag är ju för att kunna trada ut dem. Kan man på något sätt stänga av? Den varningssymbolen hade varit jävligt smutt. Att jag vill inte trada bort den. Okej, vi ska ha lite utbildning här då. Ja, education, ta bort det där nu. Vad har vi då? Elementary school och college har vi inte ännu. High school. Så vi dunkar in den. Det känns som att vi borde få tag i träffa de nästa. Vi tar den. Jag gillar inte kurvan, den här kurvan. 300 000. Ah, nu är ny. Oj, vänta. Fan, nu har ju chatten hakat upp sig scrollandet här. Nu ska vi se. Något typ överlägg, banner, modes, varningar. Släpp det i disharmoni, jag kan visa er mitt koncept. Släppa det Discord och chatbox, vi pratar där. Nu ska vi se. Jag finns på Discord. Jag har inte kollat om den här funkar länge. Här kommer jag inte upp någonting där. Och så hämta länken från Discord. Alltså, jag är väl så här liksom att... det är inte så noga för mig. Sånt där. Det kan Bjarke intyga om han hänger kvar. Och det känns liksom som att jag vill ha det lite personligt när jag väl gör någonting. Om jag bara svarar helt ärligt så här. Fick vi fire rescue police stations. Vi fick aldrig ner min... Tack att du följer mig, Sidlin. Som sagt, nu har jag två sidor här som är igång och jag skickar samma, vad heter det? Samma signal ut. Jag fick inte till det så som jag skulle göra, så sket i det.
Och sen verkar gå åt helvete ändå. Tack för att du följer mig. Fokus, skola var det. Education, vi ska high school. Jag vill inte bygga den för nära vattenpumpen där. Och jag vill inte bygga den där precis bredvid. Ja, men då får vi ta den. Där mediumhastighet. Har de börjat? De har inte byggt någonting här ännu för att det inte, vi har inget behov av den typen av bostäder. Tjena Limpan! Måste jag gå in och hämta den? Jag som använder Discord så himla mycket så jag vet inte vad allting finns. Är det någon som har koll på vad man hittar där lätt? Det var ett tag sedan jag lade till det. Vi kan kanske lättare att hitta det på ett annat sätt. Det ska, ja men det verkar inte funka. There's no standing no more. Walk. Det är här. Cloudbotten verkar vara avstängd. Det är väl den jag brukar använda. Pausa ju där. Commands. Funka. Boom. Gosh. Bara kick. Tänker rätt chatt här bara. Den ska vara. Den ska vara aktiv. Hoppas jag. Kommer det upp i fönstret tror jag, eller? Jag testade allting innan streamen att alla skulle funka. Chatten ska. Hur är det med Limpan ikväll då? Air pollution. Nej. Okej. Jag tittar in det sen. Air pollution is affecting health citizens. Är det här uppe vi ser air pollution här? Air pollutions! Det är, vinden är ju åt fel håll. Den blåser ju åt fel håll. Men det är dåligt här, air pollution. Varför kan jag inte... Jaha, jag har underground mode. Och sen ska vi in och... Air pollution solved. After work med Darman. Härligt. Några öl på en krog, sen hem och gamea lite med de snackar med päronen över en GT. Det låter trevligt. Du super till. Där. Känns det som hela tiden. Inte så att du blir rak, men du är liksom... Du lever glada livet i Portugal. Ska vi se. Hälsa. Nu ska vi... Deathcare. Jag har den där. Cemetery. Vi har redan byggt en cemetery. Jag ligger liksom 10 steg före spelets tutorial. Däremot så har vi ingen garbage. Fail kids. Hantering. Är det bruna smutsiga området över... Man kom direkt in i skattemenyn där. Du måste höja sig. Taxations.
Nej, ta bort det här. Wow. Vi höjer det. Vi kan inte höja offices, vi har ingen. Tjena, Alfen! Gubbarna bara ställer en liten giraffvin till lunch och hakar man går på sig. Förstår det? Du är ju norrlänningen. Du är ju det. Jag trycker på sätet hela tiden, det är fel knapp. Vi bygger en road. Randy Road, och så tar vi en ut här och bara gör så där, och så har vi en liten kurviväg, sophämtning. Vet att det är fint att bo här vid kusten och grejer, men här har vi det. The landfill. De fyllde det på en gång. Liksom, jag bara placerade ut sopstationen och på en gång så bara, men vi fyller med skräp. För det kan ju inte bara ha varit fullt med skräp under jorden. Hur ligger det till med alven då? Huset för vintern här i Skåne. Vadå? Vinter, Skåne. Ja, ni gläller på skatterna. Det är Pjarkis brorsa som bor här. Har du råd med en badtunna? Och gnäller på skatterna? Då är det någonting som är fel. Du har en egen parkbänk. De är rika till och med och gnäller på skatt. I rent. Okej, det var räntan. Oh, taxation. Jag har hängt mest på Twitch. Just nu så kör jag ju streams på tre ställen. Det går ut till Kick, YouTube och Twitch. Det är därför jag har fixat med chatten så man ser vem som skriver vilken chatt och så vidare. Ja, jag gick över till Twitch där. Nu ska vi poppa ner lite mer vägar. Det är typ det enda man gör på det. Bygger vägar och sen gnäller man på trafikkaoset. Att man inte kan. Den är ordentligt. Ett himla häst upp. Jag vet inte. Jag gör det för mig själv också. Så det är inte bara för er skull. Det är för min egen skull. För jag tycker det är kul att hålla på. Chirper. Nu ska vi se. Options. Interface. Chirper. Pop-ups. Nu har poppat. Nu har det satt sin sista potatis. Den där jävla Twitterfågeln. Nu ska vi se. Där vill du ha. Jag brukar alltid försöka mixa in de här lite grann så här. Vänta, hur mår mina fabriker här borta? Ja, men de mår ju jättebra. Ja, ja. Specialized industry. The livestock farm in specialized industry can be set up anywhere to produce livestock. Klart vi måste ha kakaduver. Yeah, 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 whatever. Fine that. Nej, nej, nej. Vart ska vi ha en liten bonfarm någonstans då? Börja med att vi bygger en. Uh,
tar den och sen försöker vi få till en schysst lite kurva här istället. Det är någonting. Här ska vi ha kakadua farm. Ja, då får vi ta och bygga en på insidan då. Ja, du behöver ha någon form av tomt. Markar. Först, flyttning. Nej, nu ska vi se här. Nu har jag koncentrerat mig lite för mycket här. Nu ska vi se. Vad skriver ni i chatten för? Bjarkis bror har råd med skatter. Okej, då är det Bjarki som inte har råd med skatter då. Vi borde lärt känna Bjarkis bror. Ja, jag tror Bjarkis bror bor kvar på Island. Det är väl så det är. Vi fick nitlotten. Du kanske kommer med humor istället. Det är liksom, du får oss att skratta och det är också värt emotionell poäng. Jag skickar begäran, acceptera den. Jag gör det efter streamen. John Carter. Får vi snacka första FIFA? Visst. Jag har inte spelat FIFA överhuvudtaget. Det har inte blivit av. Jag har inte haft tid. Det har blivit så mycket andra spel som var intressant att spela. Om man säger så. Adblock blev överkörd av YouTube i veckan. Jag köpte YouTube Premium på företaget igår. Klarade inte av reklam. Men är det verkligen så alla operativsystem? Det verkar inte funka här, Bjarki. De här vill inte kopplas upp i mitt system. Jag har en sniklig grusväg till Kakadua-farmen. De fick en Florence Street där. Du har inte för att du jobbar med fem. Citizen will be dizzy with excitement living here. Ah, en ny signature building. Det var kul. Jag bara funderar på reklamen på YouTube. Är det verkligen någon som köper någonting på reklamen från YouTube? Jag har liksom aldrig... Jag har inte sett en reklam som sen bara... Shit, det där måste jag ha. Jag vet inte hur mycket försäljning de lyckas dra på det där. Tänker jag. Att de säljer reklamplatser och grejer, det köper jag det. Liksom, som en annan liksom, får reklam för... Vad heter det? Och det kan ju vara allt möjligt. Bilar, leksaker, know it. No. Zoning. Varför är det där? Fire department, ja, bra. Nej, du ser, den är för långt ifrån. Undrar varför det blev så här. Varför gjorde spelet så här? Ett av de sju mysterierna i det här spelet. Jag tänkte jag sätter dig lite mer centralt istället. Att det liksom har möjlighet att åka på utryckning lite överallt. Din tjej har köpt några tramsgrejer på Instagram-reklamer. Det formar oss. Sakta men säkert. Främst av de som klickar på reklamen gör de misstag. Hon jobbar inom marketing och är medveten. För liksom...
det är ingen reklam i sig som har gjort att jag bara, shit, det här måste jag köpa, utan det har nu oftast varit så här att, ja, men jag vet att jag vill ha någonting, och sen bara, ah, är det släppt nu? Jag har liksom fått den informationen till mig. Då känns det liksom inte som att det är just själva reklamen sig som är det som lockar sådär. Utan att jag blev informerad om det. Oftast har det inte då varit reklamslinga, utan oftast har det varit i då någon som har nämnt i någon video eller någon annan jag följer på YouTube till exempel. Liksom. Det charmigaste här är ju att här har vi ju då låg density. Då körde vi lite high medium density. Och vi ska ju hoppa in på European style density. Gör så här också. Man inte klicka på alla rutor så som vi gjorde. Ja, jag skulle vara lite med lite mer parkförvaltning och grejer. Signature building. Ja, de skulle vara glada om de fick bo där. Tore. Var det inte så? Vart ska vi placera den här signature building? Placera den vid polisstationen så vi vet var vi har den. Jag glömde bort den precis när jag placerade ner den här. Satans konstverk. Jag antar att alla lägenheter är skala och går rakt igenom byggnaden på andra sidan. Jag säger, den här såg ju mycket frådig, men hallå. Jag tycker synd om dem som bor här. Här har du då tre balkonger. Väldigt smala. Men den som bor i andra änden här. Här såg det ju fan riktigt flådigt ut. Men de som bor på denna sida, de har det jävligt tragiskt. Lite rörigt, men kul. Det är inte så rörigt ändå. Men nu är det ju också just att jag har valt att man kan ju börja med mer pengar, man kan börja med mer saker och allt sånt där. Jag valde bara att oj, shit. Det här var inte riktigt meningen. Att jag skulle ta alla. Jag skulle bara ta den som var sjuk där uppe. Men de får väl flytta då. Så jag sparkar ut er. Här kommer. Det här var European. Nej, precis. Vi har ju haft en bugg här. Om bygger jag någonting här så kommer det kopplas inte upp i nätverket. Alltså vatten- och elverket. Men jag tror utvecklarna gick också ut innan spelet officiellt släpptes också. Att, att de inte hade optimerat det här spelet ännu. Om man säger så. Alltså det har inte liksom blivit perfekt ännu. Varför är det så smutt? Är det någon naturresurs här? Nu ska vi kolla. Natural resources. The workplace. Wealth, happiness, population. Natural resources. Okej, vad är det här då? Är det fertilitetslandet där då? Där har vi någonting blått då. Ore deposit. Grönt är wood. Det här är fertiliteten. Och där är då ore. Ja, här har vi woods. Woodsen. Men vad var det här bruna då? Då måste vi kolla. Air pollution. Ingen fara. Ground pollution. Ingenting. Noise pollution. Ingen fara. Water pollution. Ingenting. Jag tänkte när jag gick in i den här miljön så kändes det ju väldigt olustigt det här. Är det att det är skräp?
Vad fan vad alla vill bo i sån här jävla low density. Typiskt av Paradox. Jarkan spelar bara en sak. Ja, nu är det två saker för sig. Nu ska vi se, det var ju lite... Oh, happiness. Det var lite trafikkaos här. Ja, det är officiellt min första lite köet här, va? Det vet de att de har ju lyckats att man verkligen kan zooma in väldigt långt här. Då kan vi pausa så kollar vi på den här tjommen här då. Följer liksom. Han ut och går med sin hund. Han är utbildad. Hans jobbnivå är simpel. Play the Spire, Champions Manager 0102, snart sitter Skyrim svar. 2 timmar kvar, för helvete. Tur att jag preppar dem. Fråga mig inte varför jag valde honom här. Den som har typ han byter frisyr med eller något. Pop Musician Mansion. Om vi tar... Ja, du... Okej, okay. Sportcar. Vi kan ju ta en bil som inte var parkerad då. Vi tar någon... Vänta, är det någon inställning här? Options? Gameplay? Ett tutorial ska vi inte göra. Show tutorials, det kan vi ta bort nu då. Scrolling. Okej, för... Jag tror att det var att det fanns en möjlighet att stänga av, alltså despawna bilar om man säger så. Det vill inte jag ha. Jag vill ha köer. Och vad tror du att den här kön beror på? För att det bara finns en väg in, en väg ut. That's it. Och det ändrar jag på nu. Genom att placera en väg här. Som går sådär. Och sen på något sätt vi bara... Jaha, overlapping. Jaha, du overlapping där nere. Det var därför det inte gick. Sådär. Problem solved. Du, jag tror jag skulle vara en fruktansvärt bra ledare. Championship Manager 0102, vi körde ju tävling på det, jag och Bjarki, vem som kunde ta York upp till högsta ligan på Discord där. Bjarki hade ju så mycket mer tid att spela, så att fuska hela tiden, så han lyckades ju vinna den där jävla tävlingen. Där. Oj, oj, oj. Tänk dig att parkera här. Ja, vad låste vi upp nu då? District Creation Production Panel Policies Natural Disasters låste vi upp nu. Low Rent Housing Low Density Offices Grain Farming Forestry. Det är bra, det ska vi ha där borta. Bus Depot Depot Double Public Transport
Line, taxis, parker låste vi upp. Massa andra tramsbyggnader. Taxi minimum fare. Ser vi att köerna försvann när de fick... Det är inga trafiklyser här, va? Och då tänkte jag så här, eftersom det inte gick att bygga någon... Road required. Om vi bara placerar ner den här. Det är det här, jag vill bara trycka liksom... Högerklicka för att få bort det. Det är inte heller. Narrow two-lane road. Hade vi inte en pedestrian här? Det gick visst inte. Det var ju tråkigt. Du väl ett lag tar över upp, vinner allsvenskar efter det, säg och tar ett nytt U72 då. U-medalen. Friska viljor, ja. Mm. Friska viljor. Alltså, det är ett litet lag som är... Jag har inte koll på laget överhuvudtaget eller hur det går för dem. Men de spelar ju typ Division 2 gjorde de förut i alla fall. Jag tror de var uppe i Division 1 eller om de även var uppe på Superettan en kort sväng. Där jag fick nys om dem. Men Friska viljor är ju... Vi ser, kan vi bara göra en pedestrian street här? Bra, okej. Okay. Den var väldigt stor. Kan vi då på något sätt få en... Parker som funkar. Ah. Och då kan folk gå här emellan. Men friska viljor är ju fantastiskt. Oj, oj, oj. Här ser vi. Nu nya här. Nya. Den där nya. Low density, small office buildings. Det är det vi väntat på. Jag vet inte varför jag sa det. Jag har inte väntat på någonting egentligen. Men... Den här låten var inte den mest exalterade, upprymda låt som jag har hört. Så, vad var det nu ville? Där! Lowrent, large apartment building with small affordable apartments. Kul att ni ville bo vid tippen typ. Här hade vi soptipp. No rent income. Ni får bo där det mår dåligt också. Stora... Är de klara för ettan? Fan vad kul. Friska viljor. Alltså jag gillar namnet Friska viljor. Det är fantastiskt underbra namn. Friska viljor. Var placerar jag? Det är bara vara low density här också. Men det blev väldigt stora hus i slut. Mm. Okej. Okay. Lumber mills skulle vi. Vi skulle testa. Vi fick ju lite mer special industry så här. Vi ska ha en liten lumber mill.
Så, då hade vi en lumber mill. Ingen aning om hur det fungerar egentligen i praktiken. Stone mining. Gruvarbetare. Så. Hade du några special grejer? Det här är sånt här spel jag verkligen kan. Man kan verkligen försvinna. Tiden. Det här är sånt här spel som bara tiden bara kan försvinna. Det här klassiska. Jag ska bara... Friska viljor. Vi är inget bra, men vi försöker. Det är bara det som räknas att ha liksom... Det är väl liksom en norrländsk mentalitet också. Så. Att det viktigaste är inte att vinna utan att delta. Liksom. Jag gillar hur allting är upplyst. Jag antar att det är vägvalet. Vi har inte så mycket vägar egentligen att välja mellan. Nu har jag ju nästan bara kört samma här. Och det skärmigaste med hela är ju just att här kan man inte komma på. Man kan bara köra av där. Så att alla som ska in på något sätt är min... Alla som är här, ni kan inte exportera någonting. Kommer på nu. För det enda sättet att komma in här, det är på min enkelriktade väg. Så att ni är ett slutet industri-community, men ändå så verkar allting funka jättebra här. Jag har ju backhoppning också, fotboll och backhoppning. Endast i Norrland. Du, det är en bra kombo. Fotboll och backhoppning. Jag skulle vilja slå på... Här, det är några kakaduer. Jag bestämmer här nu. Jag tar ett beslut. Vi behöver... se till... att min industri kan komma ut med sina lastbilar typ. Så att Bjarke har ett jobb om man får den här lastbilskap. I staden Smutsen låter som att den sidan av staden behöver inte... Min stad heter Sunken Tempel. Det är väl en del vad jag är influerad utav just för tiden. Vad är det här för fabrik? Almost Meat. Vilket skönt namn! Gud, vilket skönt namn! Almost Meat. Nästan kött. Nej. Jag tror Greta eller någon är här och försöker censurera det där. Nästan kött alltså. Nästan kött. Det känns som att de fick lägga ner verksamheten här. De bara, vi kan inte göra så här mycket reklam. Här har vi tre timmar. He's a lumberjack and he's okay. Work all day and sleep... Oh, nej. Work all night and sleep all day. I wear her heel, I dress in women's clothing. Bor nere vid sågen, mitt emot Almost Meat. Mm. Fabricius. Fabrik. Jag vill bara kolla liksom vad fanns det här. Ah, du, det där var rätt snyggt upplyst ändå. Ah.
Och nu börjar jag få lite volym i min stad också. Det här är lite halvkul att man nästan kan titta in i alla rum, eller alla fönster. Det hade ju varit jävligt fräckt om man kunde se rörelse i något fönster. Man hade bara det hade varit lite rörelse, det hade varit skitgrymt. Vad händer nu? Jag vet att jag fick XP i alla fall, men... Vad har vi för spännande då? De vill ha blått distrikt. Måste vi bygga mer vägar? Oj. Oopsie. Ja. Nej, ärligt. Omväxlingen skulle inte så nog. Det är bara att köpa känsla liksom. Det är inte så mycket att göra i det här spelet. I got a feeling! That I need to fart. Ah, nu kommer prutten. Jag har så jävla låg nivå ibland. Pharmacy! Bensinmack. Undrar, kan man se bensinpriset på här? Greeno, biofuel. Där kan vi inte tanka. Han kommer till bensinmack. Lörre! Nej, löpe. Det känns vattenbaserat. Är det olja? Ja, hoppas jag det där var. Där är skolan. Den bråkar vi inte med. Pharmacy. Rommel. En bilhandlare, tror vi på det. Ja, de säljer bilar där. Varför? Paper. Neckbeard. Mm. Det berömda neckbeard. Nackskägget. Dauris lentils. Convenience food. Nyttigt ut. Alltså det är natt väldigt länge i det här spelet. Neckbeard Mike's kommer. Sjukt bra. Neckbeard Mike's kommer. Unibrown hade också funkat ganska bra, tror jag. Neckbeard Mike's kommer. Nej, det är ju schysst namn. Någon har ju printat dit det här. De jobbar på 105% effektivitet. Eller 106 med det. City Production Specialization. Vad gnäller du på då? Not enough customers. Då behöver vi ha mer... Vi har så mycket sånt här.
Hur jobbar man mer än 100%? Det är du limpan. Jag brukar ligga på en så här 121% jobb effektivitet. That's me. Okej, vi har ju fått massa pengar. Nu har vi möjlighet att expandera. Vi behöver inte egentligen ta oss ut dit. Det var bara ett litet experiment. Nu ska vi se här. Det var 7 av 15. Och 14. Ja, nu fick vi lite mer att bygga på också om vi vill. Hoppas att chefen... Han gav mig ändå en rätt schysst löneökning här i år. Och jag kan inte klaga på något om man säger så. Han hade ett bra omdöme skulle jag. Nu bara för det ska jag liksom. Nej, han är inte i chatten. Det var ju synd. Jävla skit. Jag tar tillbaka det där. Den här liknar lite Södermalm. Den här ön. Oj. Alltså. Nej, jag valde en karta som var mycket vatten på. Och som hade så här naturliga så här avgränsningar för att kunna typ göra liksom mer naturligt små områden när man sitter och pillar så. Hamilton Street. De vill fortfarande ha massa så här low density så vi... Jag är mer imponerad över att än så länge inte varken har blivit världskrig eller bränder i min stad. Vi snackade om det innan. Jag streamar nu. Bara som du vet. Vad jag tycker när jag tittar någon, i mina hus här, nu har jag bytt massa fönster. Så har inte jag upplevt något lag. Jag spelar in det samtidigt. Och så kan vi kolla här, options då. Och så har vi graphic här. Så står ju allting på high. Så jag vet inte liksom om när man börjar komma upp till väldigt mycket invånare. Jag vill liksom, det funkar skitbra än så länge för mig. Men som sagt, jag har 2600 invånare i min lilla stad där nere. Men jag tänker liksom när man börjar komma upp kanske runt 100 000, säger vi. Att det är mycket mer beräkningar som behöver göras av spelet. Bara för det, nu brinner det. Jag har byggt en brandstation, eller hur? Jag pausar för att kolla att jag verkligen gjorde det. Ja, vi bygger. Att det då börjar komma de här simuleringarna, beräkningarna, att det kommer in på ett annat nivå än vad jag har nu, vilket gör att det tynger då ner systemen och så vidare. När man levelar upp, precis. Brinner industrin? Oilywood. Skulle vara skönt om det kom en lastbil och skulle plocka upp... What? Och likbilen efter! Så ni, brandbilen bara åkte rakt in i brinnande hus. Det tog 5 sekunder, sen kom likbilen på en gång bara.
Du ser, Hersey, The Gathering, likbilen här och hämtar. Axel kommer att droppa. Du, passa er för limpan. Sälj. Jag kommer till likbil. Hur många är de här? Hur många dog i den här branden? Ja, då åkte den i alla fall. Jag fick med sig något lik. Ja, det är sköna är att man inte behöver besöka sjukhuset för att bekräfta dödsfall, utan shit, han brann upp. Hämta likbilen bara. Men då vet du om att innan börsöppningen är på måndag, då vet du om, då ska du sälja aktier, vet du. Och vilka aktier också, det har du koll på. Numera. Polisbil eller ambulans. Quite a while ago. Hur, då ska vi se. Ambulans, om vi trycker på den. Kollar vi på ambulans och så ser vi här behovet här. Att det känns som man säger överlag att det är rött här är ju för att det är naturligt, för det finns ingen ambulans som kan ta sig till andra sidan, för det här är en enkelvägsbro. Just so you know. Det är svårt för dem på andra sidan, industrierna. Usch. Det känns inte som att jag skulle behöva. Capacity 100, average health 58%. Och ska vi försöka få, jag tänker, ska vi försöka lösa det här nu då? Försöka lösa. Nu löser vi det här. Vi ska ha en normal väg. Valväg. Vi behöver inte ha någon större väg. Den ska upp 10 meter. Nej. Gör sådär. Normal väg. Vi sänker. Sätter den där. Upp 10 meter. Och sen tänker vi 10 meter. Så. Då kan industrierna ta sig ut på vägen. Industrierna kan leverera varor till min litet samhälle här nu. Då var det löst. Och jag fick till den snyggaste bron som alla någonsin har sett. Det här är ju sånt här spel som jag känner liksom. Man börjar spela det här spelet. Man placerar ut saker lite på slump. Man säger så. Man låser liksom upp mer saker, liksom mer förmågor, eller man får liksom möjlighet att liksom vart efter liksom här, mixed housing, vegetables, coal, recycling, mer speed bumps här till exempel. Och så kan man liksom bygga upp staden liksom vart efter, man får mer invånare. Och när man kommer till exempel till en viss nivå liksom som här då, här låser man inte upp någonting mer liksom. Så att när man kommer upp till en small city, då verkar det som att man typ har låst upp det mesta. Och det är då det liksom det här detaljerna börjar. Hur ska vi ha det här liksom? Ska vi liksom, här har vi en kustlinje, hur ska vi göra här och så vidare liksom. Och börja det här med optimera detaljerna. Ja. Destroyed by weather. Mm.
Jag satt och läste här uppe, sen bara... Okej. Birches are thin-leaved deciduous hardwood trees that are widespread throughout the northern hemisphere. Råkade jag trycka på det där trädet? Ja, men det, sen, precis. Sen liksom när man fått en stor stad, det mesta funkar bortsett från typ trafiken i de här spelen. Man har ett positivt pengarflöde. Jag går ju alltid back här. Det är nästan att jag går plus. Du ser det. Det är lite back. Månadsbalansen är 30 000 back då. Och i slutändan så handlar det om att liksom få... kan man välta och software. Jag kör högre beskattning. Jag kör sossepolitik här. Vad säger min budget eller? Jo. Eftersom jag får så mycket XP hela tiden. Då blir det liksom att jag inte behöver... man har ju ett täckträd också. Det är det de där 10 står för. Det stod i tutorialen som jag typ ignorerade. Emergency battery stations. Water treatment is a process of purification of wastewater. Treated water can be safely recirculated into the water network disposed of the environment. Krematorium, det har vi ju kvar. College. Small emergency shelter. Fire station. Fire watchtower. Welfare office. Provides financial support for low-income citizens which increases the well-being and lower the likelihood of recurring crime. Det här, jag tänker här nu bara. Här skulle man ju då kunna bygga, man kan bygga ett miljonprogram här. Här har vi då low-rent housing. Jag misstänker att det är folk som då kanske inte har råd att bo så mycket och betala så mycket hyra. Och då kan man välja att forska fram så att man kan bygga. Bygger man då ett welfare office där så att de då kan ha lättare att betala hyran. Det är ju nice. Så, nu fick vi med. Population increased. Det är 3-2. Det bara ökar invånare hela tiden. Han jobbar i skogsindustrin, skövlar och rengör. Behöver mer industri i alla fall. Jag har lärt mig en sak, man kan inte ha för mycket industri. Är de connectade nu eller? Ja, det blev. Det var lite för brant här för att det skulle bli en riktigt snygg väg. Okej, okay, intressant. More industry to the people. More pollution for everybody. An emergency broadcast. Shit. To all citizens. The fire and rescue service reports that fires are currently spreading in the nearby forest. The billowing clouds of smoke pose a serious health risk to anyone nearby. At this time, all citizens in the affected area are instructed to immediately move to a safe distance until the situation is under control. Jag trodde faktiskt att det var slutet för mig där. Jag
tänkte bara, nu jävlar, nu brinner min skogsindustri upp här. Som jag har placerat ut här. Såg ju grävskopan, säger jag då. Du har dött träd där, det går inte att sälja. Det får du ta och städa upp. Han jobbar visst inte mer än 100% den här bonden, eller? Frågan är om det ska se ut så här. Jag tänker just att... Jag tror inte det. Det är en väldigt dålig hönsfarm där, för det är väldigt få höns som... håller igång. Och se till att de blir många höns. Hur ser det ut på den här bron då? Abandoned building. Och det är för att det blåser åt fel håll. Jag kollade inte vinden när jag började. Så luftpollution, det är liksom... Mitt kolkraftverk gör ju så att allting blåser in över staden. Hade jag tänkt lite så hade jag placerat mitt kolkraftverk i den andra änden. Men då hade det blåst ut över min allt annat här. Det är inte så noga. Jag får riva den och satte ett kärnkraftverk där sen. Där. Jag såg det pollution increase, det stod population increase. Ja men happiness increase, alla är bara nöjda och glada. Vi bygger en park eller två. En dog park. Det är precis det vi har saknat här. Du ser! Dog park! En small playground. Det hade de inte saknat. Kan vi se traffic här? Det ser liksom bra ut. Jag har inte staden tjock ännu. Track flow gick ner lite där klockan 12, men nattetid så är det lättare på trafik. Hur går det med elden då? Den är släckt. Skönt. Det var rätt schysst att katastrofrapporten där då. Air pollution här nu. How to get away air pollution. För det här kommer ju bara sprida sig. Är det bara att man behöver ha en bättre stadsplanering från början, eller helt enkelt bara kaputt driva den där? Vad har vi för elkraftverk i övrigt nu? Vi har vindkraftverk om vi vill. För att bli av med den där stora nedsmutsningen där. Gas power. Medium, det här är väl high. Nej, medium är pollution, så den är ju lika illa. Power plant. Hur kan... Nej, coal. Coal, jag tänkte. Geothermal plant. Air pollution medium. Där, nuclear plant. Det enda som är noise pollution. Lite smutsigt där, okej, jag håller med. Lite smutsigt gör att man verkligen känner att man lever inombords. Det blir liksom som att man... Men när det liksom, när det väl kickar in där, friheten i lungorna och allt sånt där, att man bara, men himla är pjåket att vara lite sjuk. Invalid shape, slope too steep, overlocking. Gör vi sådär istället. Nu ska vi se. Nu tar vi continuous här. Nu ska vi... Beautiful, säger vi. Low density. Gillar inte att de hela tiden vill ha låg
density. Jag vill bygga höjd. Det är därför inte byggs någonting här. Om det blir så här trafikproblem, då får vi helt enkelt poppa ut på en sån liten rondell. Och här till exempel, vi bara... Ja, vi effektiviserade där. Det var inte mycket trafik där, men vi effektiviserade där. Det här där. Ja, man lever lite med. Man uppskattar de rena timman. Mm. Det ska kännas att man lever inombords också. Det där var inget bra. Ska vi ha en rak väg här. Vi fortsätter med... Du ser att... Där. Nice! Lite soft där. Okej, okay, low density vill nog vara. Fler invånare. Kan ni fetaja vilket liksom marknadsvärde ni måste ha? Att ni får bo här nere liksom. Och så nära kusten. Malibu Beach. Wow. Ja, jag skulle definitivt hellre vilja bo här uppe än här nere. Jag tänker på om det blir en översvämning. Åh, du kollar den här. Bostaden kommer bli jävligt flådig. Ingen granne i närheten. Det är nästan sen så saknas en liten badbrygga som går ut Nacka strand. Då går vi snart upp eller växer vi till oss här. Och vi låser upp mer saker. För jag kommer ihåg i City Skylines 1, då valde man ju oftast, kunde man tanka hem en mob och då låste man liksom upp alla de här kartbitarna på en gång. Man kunde inte låsa upp alla om man spelade spel original, men här ser man ju liksom klart och tydligt, här kan man ju hoppas att man kan låsa upp allting vart efter. Hur ser den här bron ut? Den känns som att den borde egentligen vara mer besökt än vad den är. Jag tänker alla industrilastbilar vill åka in. Jarki behöver ju jobba. Ursäkta. Milestone och lock. Nu fick vi 1,2 millar. Nej, nu glömde vi kolla vad milestone var. Nu går jag med vinst. 7000 spänn. Jag är kanske bara skift. Kommer hit och ta era jobb, jävla invandrare. They took our jobs! They took our jobs! Eller? Jävla. Kommer hit.
Tycker du? Och är det bara? Alltså seriöst, ni har precis blivit uppbyggda. Jaha, nej det var i fel ände. Där byggde jag. Det ser inte så himla jättebrunt ut. Jag förstår att ni har er. Jag skulle inte heller vilja bo vid en soptipp. Tror ni väl? Jag vill uppgradera den på något sätt. Ta soptippar. Enables the landfill to maintain a much larger fleet of truck. Process incoming waste to recycle what's possible, lower the ground pollution. Oj. Almost meet där vid strandplan. Nej. Almost meet var ju en industri här borta någonstans. Vi får se om den finns kvar här. Almost meet. Alltså almost meet. Det är nästan man ska skriva ner, kom ihåg, om man ska typ ha någon namn på någon byggnad eller något sånt där. Almost meet. High rent. The building occupant have trouble paying the rent, higher zone density or different zoning might be needed. Strong arm mixing. Concrete. Fabricius. Ta Ed. Stefans stump. Det här är ju faktiskt lite kul. Undrar hur många som har tänkt på det. Stefans stump. Vad slissar de med? Good. Vad tror vi om den här stumpen kommer från då? Jag tror Stefan har fastnat i sågverket. Och så sprang han omkring. Kolla, jag blöder, sa till sina kompisar när han hade sågat av sig armen här vid armväcket och bara sprutade ner blod på dem. Och de bara, fan, jag har ju precis tvättat de här kläderna. Och liksom, och han bara, shit, jag kommer bli rik, jag kommer starta min egen firma nu, det här jävla asan. Och bara, ni får inte jobb där. Och så skaffade han Stefans stump. För hans kreativitet på namn, den var inte mer än att han tog en personlig egenskap. Förmodligen är det så. Alltså, tror att jag hittar på nu? Alltså, det här var någonting som blev utskrivet på min fax för en stund sedan. Att Stefan hade blivit en stump. Common groceries. Beverage. Då skulle jag vilja ha uncommon groceries. Vet du vad det är för något? Bark mill. Bonesburys. Grain beverage. Det låter som ett kanske ölbryggeri. Onshore. Offshore. Bonesbury, du. De ligger på här. Jag vet precis hur man slår till där. Och Stefan Stump, han expanderar, vet också. Full skill grinding. Vill de fortfarande med low density? Okej, nu måste vi... Ta det lite lugnt här. Nu har vi inte byggt så mycket i övrigt här. Vi kollar. Medical. Här ser vi ju. Så bra täckning här. We need a medical center. En medical clinic. And the medical clinic is gonna put it right here in the corner of baby. Then we're gonna... Like that. Then tar vi recycling. Ja, då vi så. Garbage management. Jag kanske ska...
Fixa lite större landfill. Det verkar grönt överallt. Alla hus är gröna, så antar att allting är grönt. Kanske inte funkar här borta. Jo då. Bra sophämning. Brandstation. Täcker det mesta faktiskt. Täcker inte här borta. Vi placerar en brandstation i industriområdet. Jag skulle inte vilja kanske jobba där. Nu är alla nöjda. Där. Master control. Polisai. Gestapen. Byter. Vi har ingen polisai här. Det här är sånt här som egentligen är dåligt att placera ut. För då, det ökar liksom min budgetkostnad. Så nu börjar vi gå back här. För att jag liksom försöker höja vänligheten här. Och administration. Education. Det var lite det jag var ute efter. 446 möjliga. De mesta går, nästan alla går i skolan. High school är nästan full. Och då pausar vi. Då ser vi college här. Vi har 1500 personer som kan gå i college. Vi bygger college. Ja, college! Vi ska bygga college för det är jättekul. Jag tror jag ska... men inte ändra till dagtid. Satte jag fel nu eller? Även fast det är fint nattetid så där, så kändes det som att det är lite jobbigt att spela så. Rondell. Här någonstans ska vi bygga vårt college. $150,000. Ja, vi får bygga mer vägar här bara. Kort och gott. Att vi har någonstans att göra med... Alla låginkomsttagare som vill. Oh, i min stad. Nej, jag vet inte. Bara för att man vill ha ett eget hus så behöver man inte vara en låginkomsttagare. Men i det här spelet så säger jag det. Jarki, känd från TV. Det är inte så man säger. Ja, då ska vi se. Vad har vi några av de här blåa zonerna? Vad har vi där? Kan vi hitta några mer roliga industrier? Det var, blev lite dålig variation där borta. Cotton Order, LF Clothing. Aha, Fatty Bite. Åh, jag tyckte det stod Fatty Bitch. Jag tänkte, det var lite frättigt. Oil and Gear Garage. Det var ju säkert rätt bra namn på en bilmexfirma då. Chemicals. Petrol Pony. Shoplate. Inte så jag är himla välbesökt Shoplate, men... Det är väldigt passande att... Tänk dig att bo i något av de här husen. Och så bara, nej men vi går över till och käka lite här på Shoplate. De säljer mat från Almost Meat. Och så bara, nej men nu går vi in. Ja, här äter vi. Ah.
ökar vi tiden bara för att se om nivån stannar på det gröna. Det ökar till. Jag tror det är bara invånarantalet som kan hjälpa mig att göra att jag börjar tjäna pengar igen. Jag tror att min jag tänkte säga the healthcare utan education gick upp. Ligger solstolarna var grillning. Solarna tittar fram precis. Och då går jag och köper almost meat. Vi behöver mer vägar till folket. Mer bostäder till folket. Precis som i Sverige, det är så här, lider bostadsbrist även i min stad. Och så driver jag det här precis som en bostads eller som en svensk socialistiskt samhälle. Oj. Ah, okej, förlåt. Att jag skiftade där. 4-7. Nej, men det här funkar ju inte på bra. Jag trodde det skulle vara värre. Här har vi inte placerat ut några bostäder alls. Musikvalet här är ändå rätt skönt ändå, får jag säga. Jag gillar det här avkopplande när man spelar sådana här spel. Eller så mutar man musiken. Och har lite in-game pling-pling bara för att sen ha en egen musik man lyssnar på i bakgrunden liksom. Not enough customers. Jag tror vi försöker lösa liksom. Men det var nästan lite medium density vi lade in där. Första intryck, vad ska jag tycka om det här? Det är ett bra spel. Jag har ingenting annat att tillägga om. Alltså, gillar man stadsbyggarspel, då finns det någonting här att hämta faktiskt. Och jag tror liksom att om man verkligen vill, när man ska starta ett spel, nu startar jag då att man låser upp saker vart efter. Vill man spela spelet så kan man säkert ha inställningar att du kan liksom vart efter låsa liksom att du har alla grejer liksom. Jag har ju massa saker låsta här liksom. Jag har inte tittat så mycket i det här tech-trädet heller vad man kan låsa upp med vägar. Som intersections sånt här och det liksom att man kan liksom och lite så här för modeller för sådana här avgångar och grejer. Men annars kan man bygga sådana här saker till själv. Titta pilla i all evighet med sådana här saker. Liksom börja titta på, okej, vart är det bäst att placera ett kolkraftverk? Ska jag ha kolkraftverk? Eller ska jag satsa vind? Vind har ju ingen, har ju bara noise pollution till sig. Och börja placera ut liksom. Som så här till exempel. Det här känns ju liksom som någonting som man gärna vill ha typ som förbyggt liksom. Och inte ska behöva sitta och bygga sina egna vägar på det här sättet typ. Alla gånger.
Yes, men ni får ha det fantastiskt bra allesammans. Då syns vi framöver. Och tittar. Tack för att ni har tittat på mig, Smutsen. Ni får ha en fantastiskt underbar helg. Allesammans. Game on. Game on. Godnatt på er.